en film. Det drar vi. Säg att det var kallt där innan. Det är jättekallt, men det är solen här. Det är jättekallt. Ja, det är kallt med solen här. Och hur kallt var det innan? Jag tror det var 15, 16 minus då. Det var bra att vi uthärdade, tycker jag. Nu tycker jag vi kör. Vad gör Gustav egentligen? Här är mina skidor. Det är tradition att filma. Var är ett rosa band? Eller jag säger orange. Så att man ser att jag tillhör Aneby-gänget. Och ser att jag också har varit här.